Nästa årsstafett. Årstaberg. Anslutning till pendeltåg samt till bussar. Vad är det för något? Man använder... Jag menar att det är som det blir den där jackan. Nej, man använder den när det brinner. Nästa årsdag. Det är brandsläckaren. Där rörde spaken där. Som F2000 har. Precis som vi såg på pendeltågens station. Nästa Liljeholmen.
Anslutning till tunnelbanans röda linje samt till bussar. Ja, inte här någon lång träbana. Inte här någon lång träbana. Ja. Men lite lång. Vi ska inte byta träbana.